Hjärtligt välkomna ska ni vara till Sveriges bästa träningsresor, episode 3. Det var väldigt länge sedan vi gjorde sånt här avsnitt, så till er som inte hänger med vad det här är för typ av serie så kommer det en recap. Det finns otroligt många som har gjort en bra resa inom kost och träning och jag tycker de förtjänar att hyllas, ses och höras. Erik är en av de personerna som har gjort en otroligt grym resa. Han befinner sig i Skellefteå där han är born and raised och idag ska vi få hänga med honom en hel dag där han visar vad han äter till frukost, lunch, middag och även hur han tränar, där han berättar om sin resa, sina tips och tricks och mycket, mycket mer. Det är säkert många som känner igen han från sociala medier såsom TikTok och Instagram och säkert YouTube också. På sina sociala medier går han under namnet Påsen och han gör det otroligt, otroligt bra. Erik började träna 6 oktober 2020 när han precis fyllt 17 år. Han tog 65 kilo bänkpress när han precis började och nu, 3,5 år senare, tar han 170 kilo. Och med det sagt tycker jag att vi startar igång den här videon, så glöm inte att tumma upp det här klippet, kommentera jättegärna någon annan som jag borde göra en sån här video med och prenumerera jättegärna på kanalen om ni inte redan har gjort det. Vi har ju ett mål och det är nog 500 000 prenumeranter. Så om du inte har subscribet än, gör det jättegärna. Nu kör vi igång mot Skellefteå, mot Erik. Tjena gängen! Tjena gängen, hur mår vi? Det är bra som farfrön då. Det är fint, det är fint. Det var komma in. Trevligt. Då är vi här i Skellefteå. Ja. Eller säger man Skellefteå? Skellefteå. Men det där har jag aldrig fattat. Varför säger man så? Det är samma som i Luleå och Umeå. De hatar ju när man säger det. Alltså jag har hört rykten om att det är typ så här. Det hette Skellefteå förr. Och sen så var det någon som lade till ett å. Okej. Det är det jag har hört i alla fall. Jag vet inte om det är true eller inte, men... Ja. Okej. Men det är lore i alla fall. Alright. Vi ska hänga med dig idag. Ja. Se hur du käkar. Så vi kör lite problem. Jag tänker så här, han har gymmat ju och han kör calorie challenges. Så att det är inga problem med frukost nu, så vi kör en frulle. Vi kör en frulle. Sveriges simplaste frukost egentligen. Jag kör bara den här lillen. Det är här det händer. Det där, okej. Okay. Det här gainsen är gjorda. Det är i den här shaken. Undrar mycket... Mycket gain som är här i, har varit här, skapats. Det är några kilo protein säkert. Men okej, så du är en sån som dricker din frukost alltså? Alltså det jag gör som är viktigast för mig, det är att jag käkar en frukost som jag alltså, snabbt smälter. Så då har jag ganska lätta, liksom, lättsmälta saker. Så jag kör proteinpulver, rismjöl, havregryn och så kör jag lite jordnötssmör och lite fetter. Det är bra fetter i jordnötssmör. Ja, då får köra. Ja, nu kör han. Ja, okej. Jag får diska först, så jag vet inte om det var diska. Alltså det här är ju problemet, alltså... Shakers, jag behöver ha typ 4-5 shakers för att, ja, det går åt. Man tar i alla fall lätt en shake om dagen, gärna två. Och sen luktar de ju pyton om du låter dem stå framme. Och du, alltså, du måste ju skölja ur direkt och diska gärna, du fattar vad jag menar. Men du diskar alltså inför hand, och hur många gånger om dagen använder du den shaken? Alltså den här shaken använder jag bara till frukost. Okay. Men mitt knep som jag gör, det är att jag gör frukosten, sen så... Följer jag ur den och så fyller jag den med vatten. Så låter jag den bara stå här, för den är helt fylld med vatten. För då torkar jag in fast lukten. Nej. Och då det... mellan gångerna, jag diskar den på morgon. Jag diskar den på morgon. Så då är det bara chill. Men jag vet om, alltså, mina gamla shakers. De är inte king alltså. Alltså jag kan en liten story time här. När jag gymmade, back in the good old days. Året var väl 2015-16 där någonting. Då tog jag med mig en shaker med proteinpulver. Till skolan var idag, för efter skolan stack jag till gymmet och träna. Och sen när det var klart så drack jag min proteinshake. Och jag druckit upp den så la jag kvar shaken i väskan. Och den låg kvar där i kanske en månad innan jag upptäckte att shit, jävla, här ligger en proteinshake. Jag öppnade upp den. Jag tänker inte ens beskriva vad det luktade. Det var så jävla vidrigt. Jag slängde den jävla, kan jag säga. Har du varit med honom lite? Ja, klart. Alltså det är helt sjukt. Oj, jävlar, här var det satan i gatan, vad prydlar det var. Bam! Du kör på, Gugge? Jo, alltid. Jag måste ju tracka calvesen för att har du svårt med bulken så är det lättaste man kan göra att tracka allting, för då vet du att du får i allting. För att personligen så, ibland kan man halfäsa när man glömmer bort att väga någonting eller man väger inte en hel dag. Och så kollar man på vågen några dagar senare så har man gått ner i vikt. Så track allting. Alltså grejen är så här, jag kan tänka mig att många som kollar på det här tycker att fan vad jobbigt att tracka, alltså räkna sina kalorier och ja, men väga upp och grejer. Vilken jobbig jävla process, jag pallar inte det där. Men sanningen är att det är, alltså det går fort och det är väldigt enkelt. Nu häller vi, hur mycket gram kör du, har vi ju? Vi kör 70 gram. Så. Kinga. Och så sist men inte minst kör vi lite på proteinpulver. Och det är egentligen bara så simpelt där. Oj. Fan. Pasta. Du fel burk. Det är tjejens burk. Och vad siktar du på för proteinintag om dagen? Över 200, men typ 220 ungefär. Ja.
Oj, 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 oj. Så den är tjock som fan. Ja. Alltså här är ju, det är ingenting gott det här. Så den kan få klunka. Ja, det är inte gott. Du får smaka. Uff, fy fan. Och det här är frukost varje morgon. I början när jag började dricka det här tyckte jag var så fucking äckligt alltså. Man lär sig. Men jag lär mig så. Erik, eller säger folk Erik till det? Alltså, påsen. Mina polare brukar säga påsen, för det är ju mitt smeknamn. Okej, innan vi dricker, då vill jag veta, var kommer påsen ifrån? Alltså, det är egentligen en L-story. Alltså, det är inte så cool som... Jag förväntar mig något riktigt bra nu. Nej, jag var på Biltema förr. Och jag snackade ganska mycket i kassan. Och då sa jag alltid till de som kom, så här, bara påse, påse. Det var det en dag som jag hade en polare i kassan, och jag såg inte han, alltså han stod i kön. Och så sa jag till någon som kom, så här, bara påse. Och då hörde min polare det. Och vi hade en jargong på KJ-skolan, alltså det gick, alltså som var så här, man retade varandra för allting så här. Då var det någon dag som jag hamnade i en diskussion med en polare som heter Pascal. Och så började vi roasta varandra fram och tillbaks. Och då till slut han bara, håll käften din jävla påsjävel. Och då alla i klassen började bara garva, och det var egentligen så kul. Men då var jag asarg, så då kallade alla mig påsjäveln eller påsen typ. Och jag var asförbannad. Men sen till slut så var det mitt smeknamn, för alla tyckte det var roligt för jag var arg. Alltså du hatade det från början, och sen nu är det du heter nu liksom. Ja, exakt. Det är en fucking Biltema-påse. Jag tyckte ändå den storyn var rätt bra då, helt ärligt. Men då skålar vi på det här, ja, frukostgens. Ja, exakt. Först ska jag bara testa lite. Ja, jag tyckte det var bra. Och du bara, kör hela. Oj. Den slank ner. Hur gammal är du? Jag är 20. Du är född? 03. Hur länge har du tränat? Jag började när jag var 17. Nu har jag tränat typ så här 3,5 år. Så ja. Nu är jag ändå en bit in. Det gick ju fortast första året. Vad vägde du då? Jag vägde 60. Och nu är du? 86, typ samma kroppsfett ungefär. Ah, shit. Så du har alltså gått upp? Typ 20 kilo. Dina före- och efterbilder, jag tycker det är helt sjukt. Jag snackade senast med en polare om det här igår. Och han sa det liksom, han bara, så Samuel, du fattar ju själv att det där är internet. Eller så är det vinklar och sjukt ljus och inte. Alltså, förstår jag med det? Och jag har sett att du får ju lite sådana kommentarer. Jag har ju också fått det all tid liksom. Vad säger vi om det? De här fake natty claimsen. Jag tycker så här, jag tycker det bara är roligt. Alltså jag tyckte det var gött när folk skrev bara, nej du är inte nätig, för att alltså det visar bara att man har åstadkommit någonting. 100%. Alltså, såhär, för jag vet ju själv att jag är nätig. Mm. Och därför blir det bara kul för mig. Och jag brukar liksom lägga ut, ni kanske vet det, ni som följer mig, att jag brukar svara på kommentarer ibland, bara nej men jag är inte nätig, bla bla. Och hade jag tryckt och lagt ut sådana videos, då hade det varit as-sus och konstigt va? Alltså jag hade aldrig lagt ut ett svar på en nätig kommentar om man hade tryckt liksom. Nej, det är väl det. Alltså jag tror inte heller att så här, sen, det finns ju folk som är verkligen så här obviously trycker. Ja. Men de skulle inte heller, jag tror inte de skulle inte svara på det. Men, sen finns ju folk ändå. Alltså så här, man har sett de här videorna där folk går runt på fitnessförsvaler och frågar folk, är du nätig? Och de bara, yes, I'm natty. Och så står de där och man fattar ju att de inte är det. Alltså innan jag hade gjort min transformation, liksom gaina som fan, så trodde jag att du tog. Men man vet ju inte själv, alltså, man fattar, alltså, för om man hör från alla, nej men han är inte natty. Ja. Då tror man ju själv på det. Jag har ju hört lite om att det finns ett gym som heter Bauta. Exakt. Och det är där någonstans du började din lilla gymkarriär. Ja, det är där det händer. Det är där det händer, och så som jag fattat det så är det ett litet rum egentligen. Alltså ett otroligt litet gym som ligger här någonstans i Skellefteå. Ja. Kan vi inte dra dit bara för att visa folket var det är någonstans du började? Vi kan dra dit, jag tycker vi drar dit. Ja, vi drar. All right, kycklingen är med. Exakt. Gäng. Kör vi, mot Bauta. Ja, den var ju där. Ja. Och han trodde inte det skulle se ut som det gjorde. På ett positivt alltså, sätt eller? Nej, jag tror det var negativt. Ja, oj. Bauta, det är så jävla stort alltså. Det var här du började. Ja. Alltså vi är ju liksom mitt i ett bostadsområde om du bara filmar runt lite här. Det är ju verkligen... Husmark. Ja, men... en by för framtiden. Står vi där. Ja, en by för framtiden. Vi är mitt liksom så här, och det är så här, att det här bara ploppar upp en tegelbyggnad längs en väg i ett bostadsområde. Och där ska vi skapa ett gym som heter Bauta. Och för er som inte hänger med och Bauta är, det är ju han, den där, han som bär på den här stenen liksom. Jo, ni ska få se när vi kommer in också, de har en bild, ägarna Bengt och Lars Karlsson. De har en bild när de står bredvid en, alltså en Bauta-sten.
Alltså, okay. Det är for the lore liksom. Det är så de kan få det. Ja, exakt. All right, men, vi går in där. Vi går in och kollar. Ett årskort här kostar 1600 kronor. Det är väldigt billigt. Så ska ni gömma någonstans billigt så här, kom tillbaka. Och ja, vad ska man säga, det finns inte så jättemycket att se, men jag tänker att jag kan dra en round tour. Okej, okay, så här har vi då main, maskinrummet. Vi har allting från en gammal typ hack squat-ish till en benpress, lat pulldown, kablar, you name it, allting finns här. Här har vi en sittande row också. Sen här inne, det är här egentligen som the magic happens. Det är här alla PB:n har kommit fram. Det här du har bänkat. Exakt. Det har inte varit en super nice bänk kanske du har bänkat på. Jo, alltså det här är king som fan. En sån här som racklar lite. Det är grejer. Ja, för fan. Ja, men de har bänkat på Bauta. Ja, här har vi det. Ja, det säger jag bara direkt. Det är ju här. Sjuka alltså, bilder. Här har man tagit många alltså, bilder till Instagram. Ja, ja. Så att, det är sjukt på lighting, men... Ja, vad ska man säga? Ska vi säga hantverk? Ja, ja. Alltså det här var bättre än jag förväntade mig. Jag vill bara säga det. Ja, men det är bra. Är det här flaskor som folk har glömt kvar eller vad? Nej, det här är inte folk som har glömt, utan det här är för att vi har så bra community på Bauta. Så man kan lämna sin shaker här. Alltså i förtroende till att ingen kommer ta det liksom. Det känns som att vi har backat tiden lite. Typ så här 20-30 år kanske. Ja. Det känns det verkligen riktigt oskuld. Det här påminner mig lite om Pro Gym som fanns i Stockholm. Som tyvärr lades ner. För typ ett år sedan ungefär. Det har funnits där i alla år. Det var sånt här golv, ja, vill jag minnas. Och liknande maskiner. Så det är jävligt häftigt faktiskt. Ja. Joel, vet du vars skylten med... Ja, där är han. Med Bengt och Lars. Kan man ta precis. Det är för Youtube. Till, det är bra. Ja. Kanalen hans. Det där är det finaste vi har. Ja, där ja. Här har vi det. Där står de i stenen. Exakt. Det är Bauta-stenen här. Ja. Men alltså, här finns det ju typ det man behöver. Alltså är det? Jo. Sen har vi också hantelrummet där inne som vi kan visa. Ja. Ja, där har man ju sett dig också köra lite. Och jag antar att man kan styra igång egen musik här. Jo, här har vi ju... Det är bara in med AX. Bautas egna liksom AX. Så att, ja, just det. Och då har vi ju... Alltså, jag brukar säga det att är man på ett gym, då ska det finnas hantlar upp till 60. Ja. Och det är just för jag är van vid hantlar upp till 60. Alltså, jag har ju inte kört dem så jättemycket, men det ska finnas. Men jag tänker att ni får se källaren också. Det är där många brukar tycka det är sus. Så tänkte vi gå ner till källaren också. Det finns en källare. Ja, det har vi. Här skulle jag inte våga... Är det gymmet 24-7? Ja. Fattar du att köra här liksom en natt? Ja, jag vet. Man har... Fan vad det är lite obehagligt faktiskt. Så ser man att Nylle sticker upp i fönstret där. Nej, alltså... Det roliga är att den här vadmaskinen är faktiskt riktigt nice. Ja, jag skulle alltså, inte säga att det är helt sjukt. Den här tycker jag inte är helt nice. Den här är typ standard. Den här är också ganska wack, för det är en rod, men den är liksom fast. Det kan vi känna på den. Ja, nej. Ja, den är lite konstig alltså. Det här är egentligen det värsta rummet. Alltså, det är... Alltså, det är bra. Jag får en känsla av att det här är som en fängelsecell. Ja, jag vet. Den här är riktigt jävla... Här har man aldrig varit, kan jag säga. Nej. Men... Det är folk som hänger där, tror jag. Nej, det tror jag inte. Men det är såhär, morsorna. Det finns någon... Det var några morsor här ett tag som gymma. De gick ner och tog typ den här grejen här. De hängde här inne. Klästryck i magen. De tränade här inne. Ja, alltså, jag hade de enda som jag sett var här nere. Det är helt sjukt. Alltså, det är helt sjukt. Nej. Ja. Det här är alltså till för folk som betalar kontant för sitt gymkort. Alltså, jag säger det. Det är så jävla old school gymmet. Och jag älskar det på ett sätt. Det är chill. Vi är 30 år tillbaka i tiden. Det är så här våra päron hade det i vår ålder. Jo, farsan gymmar ju här. Han är riktigt jävla OG. Ja. Men hur gammalt är det gymmet? Oh, hur länge sedan är det? Joel, ja. Hur gammalt är gymmet? Alltså det fanns Bengt hade ju det här gymmet. Ja, men är det från 80? Ja, är det 80? De startade om det typ 90 någon gång. Är det 90? Är det inte det här? 34 år gammalt alltså. Ja, drygt. Jag har sett Bauta. Alltså jag tyckte det, som sagt. Mycket bättre än förväntat. Det där Branusgymmet som jag trodde det skulle vara. Nej. Det här var mycket bättre. Det är bra grejer. Det finns allting man behöver. Och du bodde ju liksom... Nu har du flyttat hemifrån då, men ja. Du bodde för bara några månader sedan. Alltså du hade ju liksom en minut att gå. Ja, jag fattar, jag skulle också ha kört här. Jo, 100%. Det är ju nära, billigt. Allting man behöver. Man kan styra musiken själv. Alla grabbarna bor i byn. Ja. Så det var ju många bra pass här inne. Vi kan stänga in och klippa på något PB då vi har varit här inne och kört. Ja, det gör vi.
Bara bra minnen härifrån. Men vad fan, är du käk? Jo, käk nu, sen blir det bra gymma. 100%, kör vi. Jag kan säga att snacka om det, det slutade aldrig alltså. Ja, det är så. Ja. Fan vad illa det att det blir snack. Han sitter och säger nu att det kommer bli en snackis om att jag har varit här. Men jag tycker det är så kul med småstäder att det blir så här snackis här. Över en jätteliten grej som ingen bryr sig om egentligen. Men okej, nu är vi på väg hem till dina föräldrar alltså. Jo, och det är ju typ en minut. Ja, men morsan ska göra käk till oss eller? Precis, de ska göra det jag alltid käkar till lunch och alltid käkar till middag. Kyckling och ris. Vad hundarna brukar hoppa upp mycket med. Tur, han är hur taggad som helst. Lugn, Timo. Ja, så här har vi min älskade mamma som alltid gör käk till mig. Så typ två gånger i veckan, eller tre gånger i veckan, visst? Mm. Så jag käkar till lunch och till middag varje dag i stort sett. Man sparar ganska mycket tid på att ha sån här snäll mamma, ska ni veta. Så i den här, jag kör alltid 225 gram kyckling och så kör 150 gram ris varje portion. Och det blir 62 gram protein, 121 gram kolhydrater, 6 gram fett och då blir det 793 kals. Och det käkar jag två gånger per dag och sen käkar jag med min frukost, något äpple per dag. Mm. Och sen så bara kan jag freestyla typ en gång per dag. Så då kanske det blir en billis ibland, kanske blir någon tacos ibland och ja, lite vad jag vill egentligen. Sen kör jag... sen kör jag också en pre- och post-workout meal. Och då kör jag bara rismjöl och proteinpulver. King! Nice! Men jag... Ska jag hjälpa till med någonting eller? Säker? Ja. Ja, men då... Det var bra, ni får sitta och vila. Ja, men då vilar vi så länge då. Sitta och sitta. Ja. Nu är man hungrig. Jo, riktigt. Och nu är det mat. Det luktar gott här. Sådana här käk får du vara idag. Every single day. Och det värsta med det här, det är att även fast man mikrar kycklingen så den aldrig tar. Alltså det är helt galet. Vilken... Sås det här till också. Ja. Trevligt, trevligt. Så, ni får varsågoda. Okej. Okay. Ska jag väga käket? Du som frackar. Jag kommer inte vagga då. Ja, okej. Det är... Jag freezar idag. Exakt. Det är ju egentligen... det. Men... vi ska ju bänka idag. Har jag, eller hur? Men du behöver mer ris, kom igen. Behöver mer ris? Carbs, kom igen nu. Tror du? Ska vi ta mycket bänken, då ska vi fan äta mer. Så, det där får räcka. Ja, det här ska bli... trevligt. King. Så kör det... 380 gram kokt, det brukar vara ungefär 150 gram okokt liksom. Då brukar jag ta kycklingen utan såsen så mycket som går, så det blir accurate. Det kan vara svårt ibland. Och så här dedikerad är du även om du inte är på en diet? Ja, alltså, jag är på bulk diet, men det är ju som inte är det. Ja, det menar jag, exakt. Och det menar jag. Har du påsen? Ja. Nu är det dags. Nu är det dags. Det blir lite... vatten också för lite hydration va? Jag glömmer bort det fett ofta. Och jag kan tänka mig att väldigt många andra gör också. Att dricka vatten, alltså det låter så som en så fjantig grej. Fan vad mycket bättre man mår av att få i sig rätt mängd vatten om dagen. Ja, alltså verkligen. Och sen är man mycket, alltså du får ju mycket sjukare pump också. Mm. Jag kände det här är en bra måltid innan gymmet. Var det gott? Ja. Riktigt gott. Det här blir grymt. All right. Fy fan vad gott alltså. Hejdå. Hej. Trevliga päron och god mat. Ja, riktigt gott alltså. Ja. Jag är bortskämd och får äta det här varje dag. Ja, det förstår jag verkligen alltså. Riktigt nice. Det saknar du inte att bo hemma lite då? Jo, riktigt mycket. Ja. Alltid var det frukost som skulle göra så lunch, middag, kvällsfika. Men vad fan, du har ju någon hoj här vi kan kika på. Jo, vi kan checka den här. Ja. Jävlar vad det ser ut som min första cross jag hade. Min Rayo RRX. Här har vi, kolla, det här är smeknamnet då. Det står ju påsen där. Ja, det här skaffade jag när jag var 17 tror jag. Påsen. Och så har vi stuntram, allting. Ja, du kunde inte stega och grejer. Ja. Nu ska vi hem till mig och ska vi byta om och köra lite PBO. Och idag blir det min egna Signature Edition pre-workout som jag gjort tillsammans med Pump Labs. Och det blir lite annat mixat i den så vi ska få en riktigt nice pump alltså. Kingen här bak, han börjar känna sig lite trött. Men du får fixa en skön häxblandning till mig så kör vi va. Det blir grymt. Men jag kan inte garantera att jag kommer vara King Kong på bänken idag.
Det kommer det vara. Ja, okej då. Ja, ja. Här är många timmar kod. Så att när jag inte postar videos så vet ni att jag är helt jävla upptagen. Oh shit. Men, kingen. Det måste ju vara en fucking bastu här inne. Eller va? Det är ju varmt redan nu. Det är shirtless gibbar här inne alltså. Alltså det är mysigt. När jag streamar hemifrån i min lägenhet, men det är ganska luftigt och sådär. Det blir fucking varmt. Alltså här. Ja, alltså det blir ju utan tröja många gånger alltså. Alltså jag måste ta en bild på det, det är sjukt lättet. Jag, trött, mi, och jag blir lite så. Du löser det. Jag löser det. Okej, så det blir lite PBO. Då blir det först och främst min signature edition här. Påsen. Nu kör vi en dubbelskopa här då. Typ 350 milligram koffein. Så ska vi köra lite annat gött här i. Kom ihåg att det här är inte så gott. Nej, berätta vad fan det är jag dricker här nu. Det är då PVO. Ja, hur mycket koffein är det? 350. 350 milligram! Ja, det klarar du. Ja. Pumpen du kan få. Jag skojar bara inte. Alltså vilket jävla glas. Nej alltså det här är sjukast. Alltså jag måste ta en bild på det också. Det är... Skål, skepp ohoj, nu flyger vi. Eriks, aka Påsens, King Kong PVO. Det var god. Det var det. Ja. Och den här blir jag äcklig. Den här är äcklig. Men det är för jag har glycerol. Det var inte så gott. Det var gott i början bara. Jag röst till det, det var gott. Tänk att jag ska chugga den här nu och sen ska vi dra direkt till gymmet. Hur nära har du gymmet? Ja. 2 minuter kanske. Det här är ju fördelen med att bo i en liten stad. Allt är så fruktansvärt nära allting. Hur ofta tar du PVO? Max 3 gånger i veckan kanske. Mm. Och det är alltså... Men som sagt, det beror helt på hur jag jobbar. Alltså, om jag är ledig vecka. Då bryr jag mig inte jättemycket. För det här är en grej som vi satt och snackade om där när vi käkade lunch förut. Att du jobbar en vecka och sen är du ledig typ en vecka. Lite fram och tillbaka. Jo. Men på helgerna när du jobbar då jobbar du 12 timmars pass. Ja, exakt. Då jobbar du alltså från 07 till 19 på kvällen. Ja. Och sen efter det så drar du gymmar. Hur fan orkar du med det? Alltså, ska vi helt ärligt tänka bara fan. Alltså jag kan kolla mig själv i spegeln. Och bara fan, alltså jag måste bli större. Alltså oironiskt. Ja. Och då drar jag bara. Har du bigorexia? Ja, I guess. Ja, nu är det ju efter skolan du känner. Ja, exakt. Det är Bengt för mig också här då. Fan. Okej, så här har vi den. Bänken som vi kör på idag. Alltså det är ju sjukt fresh gym. Alltså riktigt fresh. Man ser styrkan idag. Stången känns fan tung alltså. Oh. Kör fucking bänkpress. Ja, det här är det vi ser fram emot. Ja. Main event. Main event i videon. Jo. Du fucking kör vi. Men börja med stången på en gång då. Jag kör. Jo, jag har redan kört lite uppvärmning. Har du gjort det? Erik ska ta någon typ av PB då. Och då är det snack om att det kommer inte vara PB utan i vikt utan PB i reps på vikt. Vad är ditt max rep på 150? Jag har aldrig max rep då, men jag tror jag har gjort en 2. Enkelt. Om du har tagit 170, ja då borde du väl fan ta mer än 2. Eller jo, jag har gjort en 2 på 158. Ja. Eller 150. Då ska du ha minst en 3 idag. Minst. Ja, jag vet inte alltså. Jo, Erik kom igen nu. Hallå, jag är i fucking Skellefteå. Okej, det är inte tillräckligt. Jag måste komma på något annat. Det är sista gången jag är på NPC i Skellefteå. Det är sista gången vi tränar ihop om inte du tar 3 reps på, va? På 150. Nu ger mig den. Ooh, ge mig den. Doktor, ja, alltså. Ge mig den. Bra.
Jag vill säga en trea. Jag kommer inte ha det. Ja, men du, det var kul att träffas i alla fall. Ja, det var det. Det var det. Det var det. Ja, tyck! Kom igen. Enkelt. Där har jag. Känns det? Va? Det funkar. Vid 130 så måste jag tyvärr hugga av. Så. Men det är bara för att jag behöver bättre grepp i bänken. Vi bevittnar 130 kilo bänkpress. Ja. Och det är det här egentligen som sätter lite standarden på hur det kommer gå för dig idag. Jag känner min axel, vänster axel som vanligt. Men jag kör tills den går av, så jag skiter i det. Hur kändes det? Helt okej. Helt okej? Det såg ju jävligt lätt ut. Det är bänken som sett humöret resten av dagen. Så om det här går dåligt, då är det fan GG alltså. Om det här är superlätt, då kanske jag faktiskt går på 140 igen. Ja. Men det är så här, vad är meningen att jag ska ta 140 igen? Det är kul, för att jag är här. Varför inte? Kom igen nu. Ja, kom igen! Ja! Tyck! Så ja. Känns det? Nej, det såg inte jättelätt ut, eller hur? Det ser ut som en 140. Ja, det skulle jag säga. Ja, det är 140 typ. Ja, jag säger det. 140 går inte upp idag. V2 är på en diet. Mindre kalorier än man förbränner på en dag. Man blir ju inte starkare av det. Man blir nästan lite, man blir svagare av det. Så då kan man inte förvänta sig att man ska komma här och lyfta ett jävla PB. Med 5 timmar sömn i natt och flyg och grejer. You hear me? Jag köpte. Ja. Helt okej. Jag vet inte. Du får se på 150. Ja, kom igen! Så jävla lättast! Vad fan är det där? Du hade ju typ en så jävla lättast! Vad fan är det där för vikt? 150 pannor, vad är det? Alltså, vad? Du hade lätt en till. Alltså 100% en till. Var ska han? Vill du ta den till? Ja. Jag trodde han går därifrån. Han drar. Han drog. Behöver träna med han igen då. Lasta på 180 nu. Så är kingen. Jag håller på att förbereda lite åt dig här. Nej, men alltså, jag gjorde en tre... Nej, nej. Jo, kingen. Jo, kingen. Nej. Jo. Om jag gör det, då kommer jag inte ta 180. Det är det. Va? Ja, men Jeremy och Vici har lagt upp ett stegringsprogram till mig nu. Så att jag kommer ta 180. Fattar du? Du kan ta det nu. Nej, för att nervsystemet blir fuck. Nej, jag kommer hålla mig till schemat. Förlåt. Alltså, det var en 3.50 skulle vara. Okej, men då, nu vill jag höra här. Varför fick du inte för en 4? För du hade ju en till. Att när man tränar med styrka, ja, då kan man inte bara mata. Det går inte. Då kommer det inte öka. Jag kör 120 nu. Har du beställt en trea med? Ja, lägger beställning. En trea tack. En trea tack. Jag löser en trea. Kom lyft oss. Nej. Kom igen. Tyck. Så ja. Kom igen. Tyck. Är det? Tyck. Där ja. Kom igen. Tyck. Där ja. Kom igen. Så ja. Ja, kom igen. En femma. Tyck. Tyck. Tryck! Det var enkelt. Kom igen nu. Fan, du hade ju femman där om det var för min jävla... Hjälpen där i slutet. Det är söndermoggen, alltså what the fuck alltså. Kom igen! Alltså jag får en stor arm, vad fan alltså. Den är så jävla matig alltså. Spänn så här då. Alltså den är fan sjuk alltså. Ja, den är galen. Ja, men det är du med. Du är fan, du är yngre med också. Jag tyckte det där är lite konsttänkande på ett sätt. Alltså, ja, alltså, ja så här. Jag håller med. Folk bara, Soppe, vad tycker du? Jag är bara så här gammal och jag tar så mycket bänk. Man bara, men det är bra. Okej, okay, jag är så här gammal och tar så mycket. Är det bra? Är det dåligt? Ja. Bro, kom igen. Kör bara. Alltså, kan komma folk till mig och liksom... var dubbelt min storlek och det är så här, visst man kan ju bli lite så här fan, men
Man ska inte jämföra sig med andra. Alla, alltså alla gör sin egen resa liksom. Det låter skittöntigt liksom att säga, men jag tar åt mig själv. That's it. Exakt. Sanningen. Vi känner att vi är klara med bröst. Två övningar idag, inte blir. Så påsen är redan igång här på curla. Jakten mot 50 cm, eller hur? Det är det här som häxblandningen gav, va? Pumpen är helt störd, men den håller inte i sig jättelänge. Pumpcheck. Nu kör vi. Tänk på att V2, han är lite bulkig alltså. Jag också. Det är bra, King. Men varför här är det inget... Nej, det är sämst ljus här. Roligt ljus. Nej. Det är en sjuk käst. Det är en sjuk käst. Jävlar. Dra en sidechest. Det är den som har en bana. Alltså man ser att det är precis som att på nacken, för du säger alla, det går inte att förklara för kameran. Men IRL, alltså, det är som att det, eller det är mer mass, även fast det kanske ser ut på bild kan det se ut som att två personer är lika stora eller så. Men hade ni sett på IRL side by side så du är dubbelt så stor. Alltså, om man tänker så, fast, så att det där är no glazing dessutom, det är bara alltså out of a bodybuilding perspektiv om man säger så. Alltså, jag är seriös. Alltså. Jag älskar de här gymorden som bara är med lite överallt här i meningarna. Nej, men det ser jävligt bra ut. Du är, vad sa du, 1,82. Ja, 1,82. Du väger 86 kilo. Ja. Nej, men det är bra. Det är bra, jag tycker verkligen det. Helt okej. Alltså, jag är ju inte missnöjd, men jag är ju samtidigt inte nöjd heller. Det här var bra pass. Ja, alltså helt ärligt, vi fick in bänk, du gjorde ett PB, jag körde också lite, bam, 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 bam. Det var is. Och vi körde lite biceps och sen supersatte vi lite där i slutet och bara på fram liksom. Ja, exakt. På pumpen. Jag är absolut nöjd med tanke på att vi filmar grejer också, det brukar bli lite av. Ja, exakt. Jo, det var ett jävligt bra pass ändå. Jag är nöjd som fan med 3,50. Okej, nu sitter vi här med, vad heter du? Lars. Och du är en av grundarna och ägarna till Bauta. Ja, var hade det i från 1980 till 96 drev jag. För jag sa nu när vi var där, jag fick chansen av att det var liksom man går tillbaka 20-30 år i tiden. Ja, jo. Eller hur? Det var lite det stuket. Känner du till Pro Gym som i Stockholm och Södermalm? De har lagt ner nu för ett år sedan tror jag. Ja, jag var där. Jag fick lite den känslan typ på något sätt. Ja. Jag tycker det är charmigt alltså. Jo. Du är 64 år gammal. Jo. Såg ju visa en bild. Jo. Alltså det är, formen ser ju otroligt bra. Vad är nyckeln för din ålder att liksom vara i formen? Berätta. Att älska det här. Ja, det är så. Ja. Du har tränat i alla år. Man har haft någon skada från varor någon gång, men annars alltid. Ja, det finns alltid inga. Älskar det. Jag har lite i bakhuvudet. Min tjej, hon ska ju tävla om 2 år. Okay. Ja, eventuellt köra då. Vad vill du tävla i då? Om det blir rent i byggningen eller om det blir i fitness. Eller mens fysik. Mens fysik eller classic. Ja, ja, exakt. Jag hade en ganska allvarlig knäskada för 2 år. Om du inte hinner komma ikapp, då blir det mens fysik. Ja. Exakt, då har du badbyxor som täcker. Man... Exakt, exakt. Då får man vara lite fake. Ja, men så är det, så är det. Ja, men du, om det här blir av och när det blir av, då måste jag få veta det. Jag vill komma och kolla på det. Ja, ja. Ärligt. Det är kul, det kommer lite yngre. Ja. Från samma gym. Precis. Jag måste representera Bauta, så att det är klart. Så, nu är vi hemma hos mig och vi ska köra min classic post-workout. Egentligen så brukar jag köra en pre-workout också, men det var lite tätt inpå för att gymma. En post-workout får det bli. Och den är också jävligt simpel. Typ nästan samma som min frukost. 400 ml vatten, 60 gram rismjöl. Jag tycker så här, efter din nästa deff, alltså när du är klar med den här deffen, ja.
Precis när du är färdig. Börja bara alltså carb maxa. Alltså du kommer svälla upp. För då har du både lin och du får liksom kolhydraterna som liksom pumpar upp dig. Exakt, exakt. Och då kommer du få alltså accusation ska jag säga. Alltså då är det klart. Alltså. Vi har tränat, vi har fått sett vad du käkar. Det är frukost, det är lunch. Det är post-workout. Post-workout. Jag kan tänka mig nu att många sitter och kollar på det här. Kanske inte tränar. Kanske tränar, vill ha tips, vill ha sina tricks och allt möjligt. Och jag får ju intrycket av att du kan jävligt mycket. Är det liksom självlärning eller hur har allt det här kommit liksom? Alltså det är allt möjligt. Alltså man har ju mycket kontakter. Man har ju provat sig fram med mycket saker. Man har läst saker och... Är det mycket misslyckandes för att liksom lära sig vad det rätt är? Ja och nej. För alltså jag har ändå haft den turen att liksom, till exempel med bänken kan man ta exempel. Ja, direkt jag skulle börja gymma liksom, så hade jag en polare, Jack. Han visste ju liksom Josef Erikssons tekniken, ni som vet vem han är. Och han fick alltså hjälpa mig med att bänka till exempel. Mm. Och då fick jag ju lära mig ganska fort hur man skulle göra och man inte skulle göra. Så att det är mycket som man har fått hjälp av andra. Ja. Men sen har det liksom visat sig att det är verkligen så det går till. Ja. Men okej, till någon som är 14, 15, 16 år gammal, vill börja träna liksom, vad har du för tips till personen? För det, hade jag kunnat få tillbaka tiden och säga någonting till mig själv, till Samuel som var 14-15 år gammal och skulle börja träna, då är det ju första liksom, eller jag vet vad jag skulle ha sagt, men vad skulle du säga till någon som inte har koll på läget? Alltså jag skulle bara helt enkelt säga, hitta någon bara YouTube-video, typ, om ni vill köra, typ, ja, för mig var det push på legs i början. Jag sökte bara upp push på legs bit. Mm. Och så var det jag körde på. Det kanske inte var det bästa, det var inte det sämsta, men jag körde på det. Och det viktigaste är egentligen bara vara konsistent. För det är så jävla många som liksom, de börjar gymma, så ser de inte resultat efter typ kanske en månad. Och så slutar de bara, de ger upp direkt. Så ge inte upp, ni måste fortsätta och verkligen bara pusha igenom det. För att man har, alltså, ibland har man liksom låga dalar, om man ska säga. Mm. Och det, alltså man får inga gains ibland. Nej. Men då är det liksom, när man såg i spegeln, om man liksom var större, alltså det var ingen bättre känsla. Nej. Första året du började träna, hur mycket la du på det? Jag tror jag gick upp typ 14 kilo, i stort sett bara muskler. Alltså bara första året. Det här kommer ju folk inte tro på. Nej, men jag gjorde det, för jag vägde 60 när jag började. Och jag gick upp till 74 på ett halvår, tror jag. Ja. Och sen efter det halvåret så slutade jag gymma. Va? Ja. Varför? För att jag började jobba på ett handcafé. Jag började bara göra annat. Jag började bara vara med boysen bara. Liksom, grabbarna fick träna på sommaren. Hur länge hade du uppehåll? Jag hade uppehåll 5 månader kanske. What? Och... Tappade allting? Då gick... För jag jobbade på handcaféet. Mm. Så jag dammade ju så här kebab varje dag. Och det var mycket sås, för jag älskar sås. Det var bara sås. Jag gick upp till 78 utan att träna. Så du kan ju tänka dig, från 73 eller 74 upp till 78 utan att träna. Ja, jag var tappa liksom, muskelmassa, ja, men la alltså, det såg inte fettet. Bra ut alltså, det såg inte bra ut. Shit, det är tredje avsnittet av den här serien jag gör. Jag hade jättegärna velat att, det här är också skitnice, jag menar inte så. Men, någon som har vägt otroligt mycket och gjort en viktnedgång. Ja, verkligen. Jag tycker det är lite intressant också. Det är det, för jag kan inte bestämma mig vad jag tror, för det är omöjligt för mig att veta för jag har inte varit där. Men vad tror du är svårast, att vara otroligt skinny och bulka och liksom lägga på sig vikt, eller att vara otroligt överviktig och gå ner i vikt? Vad är svårast? Alltså det är så jävla svår fråga att svara på. Ja. För att det är så jävla olika. Det hade varit intressant i alla fall. Jo. Om någon som har vägt otroligt mycket och varit överviktig och gjort en viktnedgångsresa vill vara med. Jag kommer till dig, vi filmar ett avsnitt. Hör av mig på Instagram eller mail eller whatever. Skriv en kommentar här på YouTube-videon. Vi ska chilla lite en stund till. Bara låta den här shaken smälta ner. Jo, det går fort. Sen ska vi hitta något schysst käkställe. Tänker jag, här i Skellefteå. Och... Det är bra. Det finns inte jättemycket att välja på, men vi får lösa något. Det är någon måndag i mars. Exakt. Någonting måste finnas. Vi ses sen. Efter att ha hängt en hel dag med Erik, lärt känna honom, tränat med han, snackat kost och träning och mycket, mycket mer, så har det blivit dags för middag. Och nu kände jag att jag måste bjuda honom på något riktigt, riktigt schysst. Så nu blir det en riktigt fet köttbit. Tack så mycket. Så smakar man till lite varmt. Ja. Tackar. Tack. Är det här bästa restaurangen i Skellefteå? Alltså jag skulle påstå det, men ja. Man får tycka vad man vill. Ja, jag har ingen aning. Jag vet inte. Men då har vi beställt in en plankstek här, och det här är lite för att fira den här dagen. Jag har haft jävligt nice idag.
Och du har varit, lite som en guide i stan, samtidigt som vi liksom fått hänga med dig och bara du visar liksom vad du käkar, vad du, hur du tränar och så vidare, och jävligt nice. Kul som fan, det har varit jävligt kul att få vara med också. Ja. Det har varit fan nice gympass, pumpen var fan grym. Ja, det är alltså, nice. Det har varit riktigt nice. Du är jävligt humble, jag gillar det. Det ska du verkligen ha, helt ärligt. Tack. Det, du med alltså. Ja, det uppskattas. Det, jag hoppas ni som tittar på videon ser och förstår det också, men vi så här, det är klart, mycket filmas, men det är mycket snack off cam också. Ja, exakt. Erik är en jävla god gubbe, jag tycker verkligen det. Ja, men du är med det, alltså. Så det är jävligt kul. Så om ni har tid över eller vill se mer av Erik, så har ni YouTube-kanalen, kommer länka in i beskrivningen. Annars står det på skärmen vad han heter. Sociala medier, i TikTok, det är Instagram, det är allt möjligt. Ja, Instagram mest just nu alltså. Är målet att kunna liksom leva på det här och köra det här full time? Ja, alltså målet med mig, alltså, eller för mig, det är väl leva med det jag vill göra och sen också kunna hjälpa andra. Ja. För jag vill ju coacha i framtiden. Ja. Och jag älskar verkligen att lära ut. Och det tycker jag är askul. Alltså se andras progress är fan, alltså det är grymt. Ja, ja. Så jag försöker alltid liksom när jag gymmar med folk, alltså bara tipsa dem. Alltså liksom lägga min input och bara, ja, det är kul som fan att se andra liksom, vad ska man säga, få en utveckling. Ja, ja, nej, jag fattar. Det är väl målet, I guess. Fan vad kul. Vi hugger in i plankan. Så hörs vi. Jag måste veta, vi måste dra en taste där, om kan. Oh, kingen. Det här var jävligt gott. Fan bra smak alltså. Oj, kingen. Oh. Är det någonting du känner, några sista ord du vill droppa till folket här som ser och hör det här? Ja, vad ska man säga? Jag har sagt vad? Eat big, get big. Ja, eat big, get big, var consistent. Och sluta aldrig träna, oavsett om ni får, alltså, största jävla motgången så är det bara kämpa igenom det. Så är det bara, då har det löst efter oss. Även om det är köttelfeber eller vad fan det är. Exakt. Det är bara att köra. Det är bara att köra, alltså. Bara köra. Vi tackar påsen, a.k.a. Erik. Ja. Jag länkar hans medier i down below. Tack så fan alltså. Får vi köra ett pass. Så jag säger på återseende, du tog ju faktiskt 3 reps på 150. Ja, exakt. Så då får vi köra igen. Exakt, så att då får vi kanske någon framtida mic'd up eller någonting också. 100%. Det blir gött som fan. Ha det bra, ni. Ha det gött. Hej.